Den här presentationen handlar om jordbruksrevolutionen. Själva beteckningen jordbruksrevolutionen används ibland om en utveckling i Storbritannien på 1700-talet som var då föregångare till den industriella revolutionen. Men den skulle jag kalla för den lilla jordbruksrevolutionen. Den här presentationen handlar om den stora jordbruksrevolutionen som var då när vi människor övergick till att börja bruka jorden. Och det här skedde under förhistorisk tid. Det vi ska titta på i den här presentationen, det är vad var jordbruksrevolutionen för något? Varför övergick människor till jordbruk? Och vad var bra respektive dåligt med övergången till jordbruk? Som utgångspunkt kan vi ta stenåldersmänniskans liv. Och ja, hur långt tillbaka i tiden är vi då? Ja, jag tar som en slags hållpunkt då när man kan säga att vår art av människa, Homo sapiens, har utvecklats, och det är då ungefär 100 000 år sedan. De här siffrorna varierar en hel del, men det är en någorlunda hållpunkt i alla fall. Och människorna som fanns då, de levde som nomader, det vill säga de var jägare och samlare. Det var så man fick mat, genom att jaga djur och samla ätliga växter, frukter och bär. Under den här perioden då människor lever som nomader så sker vissa, ja, ska vi kalla det uppfinningar, upptäckter, ja, vad vi nu vill kalla det, som får betydelse för, ja, vad som händer längre fram i historien. Väldigt, väldigt grundläggande det är att vi människor utvecklar ett talspråk. Det här vet vi förstås inte exakt när det skedde, för vi har inte kvar några inspelningar från den här tiden eller så förstås. Men däremot så har vi kvar rester av skriftspråk som utvecklas långt, långt senare. Och ja, talspråk är då äldre än skriftspråk. Så någon gång under den här perioden så, ja, börjar människor tala olika språk med varandra. Och varför är språk viktigt då? Jo, det blir jätteviktigt som informationsöverföring. Vi människor utvecklar ett effektivt, eller flera olika effektiva sätt att kommunicera med varandra och överföra information. En annan utveckling som, om jag minns rätt, faktiskt skedde innan Homo sapiens hade uppkommit var elden. Och varför är användandet av eld viktigt då? Jo, framförallt för att man kan bättre tillaga olika näringskällor, mat. Kött till exempel blir väldigt mycket lättare för oss människor att smälta om man tillagar det genom att exempelvis grilla det över en eld först. Så det blir alltså ett effektivare sätt att få i sig näring med hjälp av elden. Eld användes också som jaktredskap. Och där är vi inne just på då verktyg som också uppkommit innan. Men under den här perioden utvecklas och blir mer avancerade. Här har vi sådana här stenåldersverktyg som kunde användas både för att jaga, men också för att använda materialet från djur och natur för att till exempel göra kläder och sånt. Ytterligare några saker som kommer under den här tiden är konst och musik och religion. De här bilderna är naturligtvis från när människor väl har blivit bofasta, men vi har äldre kvarlevor från den här stenålderstiden som tyder på att konst, musik och någon slags grundläggande religion hade utvecklats. Jag ska inte gå in närmare på liksom hur den här konsten, musiken och religionen kan ha sett ut eller såg ut i den mån vi har kvarlevor från det. Men funktionen av de här är väldigt viktiga. Det här är sånt som bygger social gemenskap inom grupper.
grupper och skapar en, ja, skapar identiteter, gemensamma identiteter för grupper av människor. Och det här är sånt som fortfarande är väldigt, väldigt sant. Religionen har en viktig sån roll i vår värld än idag. Och även det här med konst och musik. Man kan ju tänka bara på det här med hur viktigt det är när man träffar människor. Vad det är för musik man lyssnar på. Och lyssnar man på likartad eller samma musik, då är det en väldigt stark sån här identitetsfaktor. Att man har någonting gemensamt. Nå, över till vår huvudpoäng i den här genomgången, nämligen jordbruksrevolutionen. Jordbruksrevolutionen innebär att vi människor övergår från det här nomadiska livet som jägare och samlare till att börja producera egen mat. Och det sker då framförallt via boskapsskötsel. Istället för att jaga djur så tämjer man djur och har dem med sig, föder upp dem. Och jordbruk då, istället för att bara samla det, de ätliga växter och frukter som man hittar i naturen, så börjar man odla dem. Det vill säga vi börjar producera mat. När det här skedde, det går inte exakt att säga när det skedde, men en ungefärlig hållpunkt är för cirka 10 000 år sedan. Då börjar människor gå över. Det här är ingenting som sker över en natt. Det är en lång process. Det går olika fort på olika ställen. Och alla människor övergår inte till att bli jordbrukare. Ändå är det så att antalet människor som bor då på det, eller som lever på det nomadiska sättet då, på sin höjd har man kanske tält som man har gjort av djurhudar som man sätter upp där man ska bo ett tag, eller att man använder sånt som redan finns som grottor så länge man bor på en plats. Den mängden människor börjar minska därför att människor går över till att bli bofasta, och när man blir bofast så kan man börja bygga hus. De såg naturligtvis inte ut så här för 10 000 år sedan, men det är ändå på den vägen man har börjat gå. Var skedde den här övergången? Ja, jordbruksrevolutionen ägde inte rum på ett ställe. Vi kan inte säga att det finns ett visst folk eller en viss uppfinnare eller något sådant som utvecklade jordbruket, utan det här är processer som sker mer eller mindre samtidigt på flera olika håll. Och på den här kartan över världen så är då områdena i grönt, det är just då sådana ställen där jordbruk har utvecklats. Sen sprider sig jordbruk från de här olika startpunkterna till en massa andra ställen. Och man kan ju fundera på, vad är det som gör då att jordbruk uppkommer i just de här områdena? Ja, det krävs ju då att det finns rätt förutsättningar. Ett bra klimat för jordbruk helt enkelt. Att det faktiskt går. Man har jordmån som det går att odla i, och att klimatet inte är alltför hårt och jobbigt. Gärna är det. Och ska man ha en flod också. Flera av dem här i till exempel Nordamerika, Sydamerika, Kina, Mellanöstern är ju floder. Och det är då att man kan använda flodens vatten, avleda det för konstbevattning, så att man får upp mer och mer jordbruksmark. Och det gör att det är förhållandevis lätt och snabbt vid de ställena. Men som sagt, det finns inte ett enda ställe där det uppkommer, utan det uppkommer på flera olika ställen oberoende av varandra. Varför övergick människor till jordbruk då? Ja, första tanken kanske skulle kunna vara att man fick bättre mat eller något sånt, men det tycks inte stämma. Snarare tvärtom. Maten som människor åt under stenåldern var relativt varierad. Alltså om man tänker på det, kött, fisk, frukt, bär. Det är ganska varierad och nyttig mat skulle vi säga idag. Det som däremot kommer in, det är att det blir mer mat när vi börjar bruka jorden.
Och det är ju den här typen av mat, då, spannmålsbaserad mat. De stora, stora grödorna som odlas, det är vete och ris. Som man då kan använda för tillagning av mat, i synnerhet bröd då i vetets fall. Och vad finns det för fördelar med det här då? Jo, spannmål som vete och ris går enkelt att lagra. Det håller länge, så man kan börja bygga upp matförråd. Dessutom det här att man då odlar gör att man som sagt producerar mat. Man kan producera så mycket mat man behöver, kanske till och med mer än man behöver, som att man just kan spara överskottet till när det blir dåliga tider eller så. Det här innebär att människor får en förhållandevis stor trygghet i mattillgången. Man kan vara relativt säker på att man har mat för framtiden. Naturligtvis inte alltid, för det kunde bli missväxt och så. Och då gällde det att man hade sparat mat i förråd. Annars så fick man svälta. Men om det här funkade någorlunda då, att man faktiskt lagrade mat som man inte behövde just då. Då innebar det att man faktiskt inte behövde flytta. Utan man kunde bli bofast. Och det här är viktiga fördelar överlag. Det är en trygghet i den här matproduktionen som jordbruket innebär. Det kan vara så, det här är lite omdiskuterat, det finns många tecken på det, men det kan vara så att övergången till jordbruk var en nödvändighet för människorna. Människorna blev väldigt effektiva jägare och utrotade så småningom ett antal av de djuren som man levde av. Och det är klart, när djuren har blivit utrotade, då kan man inte jaga dem längre, för de finns inte längre. Och då måste man hitta alternativa matkällor. Då blir just det här samlandet av växter, nötter, bär och sånt viktigare. Och så börjar man fundera på hur ska man kunna förbättra den mattillgången. Och så börjar man så småningom odla. Så det kan vara så att det här också skedde av en nödvändighet. Vad fick den här övergången för konsekvenser? Ja, en konsekvens som är rätt uppenbar är att vi då övergick från att äta den här ganska varierade stenåldersmaten, som var som sagt ganska varierad men lite svårare att få tag på, till att äta den enklare, mer ensidiga men mer tillgängliga jordbruksmaten. En följd av det här är ju för övrigt att det uppkommer bristsjukdomar just efter människor kanske lever nästan bara på bröd. Och det är bra för att man får i sig den grundläggande liksom, energin man behöver. Men om man bara äter bröd, ja, då uppstår bristsjukdomar efter ett tag, för man får inte i sig vitaminer. Och det här kan vi se väldigt tydligt på kvarlevor av människor från de här perioderna. Att före jordbruksrevolutionen så existerar i princip inte några bristsjukdomar. Människor hann aldrig bli sjuka av några bristsjukdomar livet som nomad var ju ganska hårt och kostsamt, och man bodde inte på ett ställe, så de människor som blev sjuka av någonting, de dog. Men när vi har blivit bofasta och äter bara en typ av mat, ja, då kan sådana här bristsjukdomar som till exempel skörbjugg, som kommer av brist på C-vitamin, uppkomma. Och det går då att se på skelett som är kvar på den här tiden att människor har utvecklat bristsjukdomar. Jag har redan nämnt det här med fasta bostäder, att vi börjar bygga hus och bo på ett enda ställe. Det här att vi bor på ett enda ställe leder också till att det kan bli fler barn. I nomadsamhället så, ja, där levde man ju på att man skulle kunna flytta runt hela tiden. Det innebar att man inte kunde ha så många barn per familj. Småbarn kunde man bara ha liksom, ja, så pass många som man kunde bära med sig, annars måste barnen bli så pass stora att de kan hänga med gruppen själva när det är dags att flytta. Annars dör ju barnen om de inte kan hänga med och bli övergivna.
På samma sätt då att mattillgången begränsade hur många barn man kunde ha. Det gick inte att skaffa hur många barn som helst. Men när vi människor har övergått till jordbruk, då har vi ett matöverskott. Och vi flyttar inte på oss utan vi bor på ett ställe. Alltså går det att skaffa fler barn. Nu finns det förstås en biologisk gräns för hur många barn man kan skaffa. För det är ganska jobbigt med graviditet, ganska krävande och så. Så det finns en biologisk gräns där förstås, men den ekonomiska gränsen, det här med mattillgången, det är inte längre en begränsning för hur många barn en familj kan skaffa. Följden av det här är en befolkningsökning. Det blir fler människor i världen. Det här leder i sin tur till ännu fler konsekvenser. När det blir tillräckligt många människor i världen så börjar människorna gyttra sig samman i städer. De såg naturligtvis inte ut så här. Det här är den moderna storstaden Tokyo. Men det är återigen på den vägen som utvecklingen har börjat gå. När det blir många människor så blir det också möjligt att specialisera sig. Och det här kommer ju också av själva matproduktionen då. Vid jordbruket, det är så effektivt för matproduktion så man kan skapa ett matöverskott, vilket gör att man kan få fler människor genom att skaffa fler barn. Och när barnen vuxit upp så börjar de också bruka jord och man får ännu mer mat. Och efter ett tag då så är det liksom inte nödvändigt att alla ska hålla på och jobba med att bruka jorden. Utan man kan specialisera sig. Vissa människor arbetar inte längre med jordbruk utan de arbetar med annat. Det kan vara till exempel på den tiden kunde det vara att vissa behövdes för att försvara samhället då där flera människor bodde, så vissa blev soldater, krigare och tränade på det och producerade inte själva någon mat. Och den här specialiseringen har ju bara fortsatt och fortsatt. Det är den här bilden ett tydligt tecken på då, där vi har tre olika forskare som funderar över hur skalbaggar fungerar. Och de gör det på tre olika sätt. Då. En helt teoretiskt sitter och räknar på det med matematik. En annan är ute i naturen och tittar på hur skalbaggarna beter sig i naturen. Och en tredje sitter och gör laboratorieexperiment och har skalbaggarna i sitt labb. Och det här är ju alltså basen för vår matproduktion är ju egentligen fortfarande just jordbruk. Även om idag är industriell så det är inte så många människor som behöver jobba med jordbruk. Och det yrke som du tänker dig att jobba med i framtiden, det är förmodligen just någonting som är möjligt just genom att jordbruket kom till. Hade vi inte haft jordbruket, då skulle vi alla behövt vara sådana här nomader. Ägna oss större delen av tiden åt att skaffa mat eller flytta runt. Som en följd av den här specialiseringen kan det uppkomma det vi kallar för civilisationer, alltså ordnade samhällen där vi har vissa som styr, man har någon organiserad religion, man har ett lagsystem som reglerar hur människor beter sig gentemot varandra. Och viktigt att säga här är ju i den här specialiseringen så uppkommer ju också handel. Att vissa människor som sagt inte brukar jord och producerar mat utan istället tar vissa av de varor som man producerar på ett ställe och åker iväg och byter det med folk på ett annat ställe där de producerar någonting annat. Och på så sätt så börjar handel komma igång. Och då sker ett informationsutbyte mellan olika grupper av människor. Och det är också viktigt för att de här civilisationerna ska uppkomma då. Jag tänker inte gå in närmare på de här civilisationerna, men du har säkert hört talas om Egypten och det forntida Kina och så, som är just sådana här tidiga civilisationer. En annan sak som kommer med när det blir så många människor, det är epidemiska sjukdomar. När det blir många människor så blir det möjligt för sjukdomar som sprider sig snabbt och drabbar många människor att uppkomma. Och de flesta epidemier kommer också av själva, inte så mycket av
själva odlandet av grödor som var boskapsskötsel. Alltså människor lever med de här tama djuren. Och så förs då sjukdomar från djuren över till människor. Det här är sånt som vi fortfarande ser med de här influensaepidemierna som ju ofta kallas för någonting utifrån varifrån de kommer. Så fågelinfluensan då, att det kommer från fåglar helt enkelt. Tidigare så var svininfluensan som kom då från grisar och så. Så det här är någonting som fortfarande sker. Sen har vi förstås mer miljöförstöring. Jordbruket skadar marken. Och när jordbruket breder ut sig så, vad gör man? Ja, man hugger ner skog för att få mer jordbruksmark. Och så använder man jordbruksmarken och då blir ofta marken urlakad på näring efter ett tag. Så den tappar sin näring och blir sämre. Så en följd ytterligare då, som en väg som vi slagit in på, är ökad miljöförstöring. Kan jag hävda att vi förstörde miljön redan som nomader genom just det här att vi utrotade djur. Men det ökar i omfattning i och med övergången till jordbruk. Ytterligare en följd av det här, det är uppdelning av människorna. Jag tänker inte tala om uppdelning av människor på etniska grupper eller så, utan snarare inom samhället. Eller så här. Det är klart, den första här blir ju delvis etnisk. En uppdelning som sker är ju just uppdelningen mellan nomader och bofasta. Och det är då olika grupper av människor. En del övergår inte till jordbruk utan fortsätter leva som nomader. Ofta är ihopkopplat med boskapsskötsel dock. När det är möjligt att de har med sig jordar av hästar eller vad det nu kan vara för något. Och de fortsätter leva som nomader medan andra blir bofasta jordbrukare. Och mellan de här två grupperna blir det, ja, det kan bli utbyte. De här nomaderna kan ju fungera som att man handlar med dem och så. Men det kan också bli konflikter mellan de här grupperna för de lever på helt olika sätt. I det bofasta samhället, i jordbrukssamhället, så uppkommer idén om äganderätt. Att man har rätt till den mark som man har odlat upp och den mat som man får därifrån. Nomaderna har inte riktigt någon sån uppfattning. Och när de då kommer till ett bofast samhälle, ja, vad ser de? Titta, en väldig massa mat som ligger här på hög. Ja, det är ju dumt, då tar vi den. Eller i alla fall så mycket som vi kan äta och bära. Och då blir förstås de bofasta skitförbannade på det här. Fan, ni tar vår mat. Och så blir det konflikter mellan de här grupperna. Och det är någonting som varar egentligen så länge nomader finns kvar som en viktig faktor i världshistorien. Så småningom så tappar nomaderna sina fördelar som de hade gentemot de bofasta. Idag finns det inte många nomadfolk kvar. Men historiskt sett så är det en väldigt viktig åtskillnad. Det finns många sådana här bofasta civilisationer som störtas just av att det kommer in nomader och invaderar dem. En annan uppdelning är mellan kvinnor och män. Vi har inga säkra tecken på att det fanns någon egentlig uppdelning mellan kvinnor och män i stenålderssamhället. Däremot, när människor blir bofasta jordbrukare så blir det tydliga skillnader mellan kvinnor och män. Varför då? Jo, det handlar naturligtvis om barnafödandet. Att kvinnor kan bli gravida oftare och därmed är gravida oftare. Det är jobbigt att vara gravid, väldigt krävande. Man orkar inte lika mycket om man är gravid. Och det här gör att, ja, vem är det som ska sköta tunga jordbruksarbetet? Kanske inte de gravida kvinnorna, utan det blir då snarare männen som sköter det. Och därmed så sker en uppdelning att männen sköter arbetet ute på fältet. Det är männen som kan vara framförallt ute och resa och därmed blir handelsmän och så. Medan kvinnorna i mycket högre grad blir knutna till hemmet. Där de är gravida, de föder barn och som följd på det så får de ta hand om
de sysslor som går att sköta i eller i nära anslutning till hemmet, som att just ta hand om de små barnen, men även kanske sånt som, ja, den boskap man hade i själva området, att mjölka kor om man hade dem inomhus och så. Så här sker liksom den stora uppdelningen mellan kvinnor och män. Slutligen klasskillnader kan vi prata om här också. Och det här är ju en följd av den här specialiseringen. Att vissa människor inte arbetar med jordbruk längre, utan börjar jobba med annat. Och när det väl uppkommer sådana här civilisationer, då kan vi se att det blir en grov uppdelning, kan man tala om liksom tre olika skikt i samhället. Ett slags ledarskikt som ofta då utgörs av krigare, de som har vapenmakten, och präster då, de som har den religiösa makten. Sen finns det ett mellanskikt i samhället som utgörs av då bönderna, de som har marken, och handelsmän som ofta kunde tjäna en hel del pengar. Och sen så får vi ett underskikt då med kanske de enkla arbetarna som inte själva äger någon mark, utan arbetar på någon annans mark. Men också kommer in slavar här då, de som inte ens äger sig själva utan blir en annan människas ägodel. Så, det är alltså väldigt många saker som följer på den här övergången till jordbruk. Och det kan vara intressant att fundera på vad som var bra respektive dåligt med det här. Vissa saker kan ju vid en första anblick tyckas självklart dåliga. Epidemiska sjukdomar är inget kul. Känns ju inte alls bra. Det var ingen bra följd av det här, kan man tänka sig. På samma sätt, miljöförstöring låter inte heller bra alls. Så där skulle man kanske ganska lätt kunna klassa som negativa följder av jordbruket. Sen finns det sådär som att bo i städer, att det finns städer. Ja, det finns ju fördelar med det, kanske. Kanske också finns nackdelar med det, så det kanske inte är lika lätt att bedöma. Och sen, som sagt, det är ju i och med att det finns städer som det blir då epidemiska sjukdomar och så. Frågan är om hur man kan dela upp de här. Det andra, specialisering är i vissa avseenden kanske väldigt bra. Man behöver inte nödvändigtvis jobba som jordbrukare, utan man kan jobba med någonting annat som man tycker är mer intressant och så, om man har den möjligheten. Hur är det med det här med att man kan skaffa fler barn? För en del kanske det är jättebra, det är jätteuppfyllande att man kan skaffa många barn, att man har den faktiska möjligheten. Andra kanske det här blir en begränsning för. Det här beror ju väldigt mycket på hur den sociala situationen ser ut och så. Är det så att man kan skaffa barn för att man vill skaffa barn, eller för att man är tvungen att skaffa barn? Man har ingen val och så. Det är inte helt enkelt att avgöra alltså vad som är bra eller dåligt. Bra frågor att ta med sig när man ska försöka avgöra om någonting är bra eller dåligt. Det är just för vem. Är det bra eller dåligt? Och på vilket sätt är någonting bra eller dåligt? Så, nu ska jag inte uppehålla mer av din tid. Men det här är någonting som du gärna får fortsätta fundera över. Lycka till!